Hej och välkomna tillbaka. Senast så tittade vi på det här med såmaskinen, temposåmaskinen med alla dess funktioner och möjligheter. Och idag så ska vi fokusera lite mer på växtskyddet. Och faktum är att vi behöver en bra, stark växtskyddsstrategi tillsammans med en riktigt effektiv maskin. Och jag tror vi har fördel att kunna ta tillvara på båda. Ja, men det har vi. Och nu är det ju några dagar sedan vi sådde och även om inte betorna är uppkomna än så har de ju börjat grotta och de har kommit en bra bit på väg. Ja. Men vad säger du om att vi går bort och pratar lite med Martin som är en riktig expert på sprutan? Det tycker jag vi gör. Ja, men då gör vi det. Hallå, Martin. Tjena. Vilken fin spruta. Ja, den är riktigt fin. Och du är ju den som kanske har bäst kunskap av den här maskinen, i alla fall som jag känner till. Ja. Så jag tänkte jag skulle försöka fråga lite frågor hur du upplever den. Och första, vad är liksom det bästa med den här sprutan tycker du? Ja, hytten, före komforten. Ja. Den är riktigt bra tycker jag. Det går mjukt och tyst och det är ju samma hytt som på idealtröskan. Just det, så du känner ju igen dig lite därifrån den menar du? Ja. Ja. Körspak likadan. Ja. Så det... Ja, men det är mycket och mycket glas, bra synbarhet. Ja, du har bra sikt runt om. Precis. Och det är bra belysning i nattetid så det lyser upp bra och du ser allt du ska se. Ja, men det är viktigt att man bygger verktyget utifrån användaren i största möjliga mening. Ja. Men om vi tar och hoppar ett steg längre bak så har vi ju en ganska stor tank. Ja, 6000 liter har vi. Så vi kör i 100 liter så vi kommer 60 hektar på det. Oj, ja. Det varar upp till 4 timmar en fullspruta innan du är färdig. Ja, det är lite kapacitet där ju. Ja. Verkligen. Och kopplat till tanken så har vi ju då dessutom en pump. Ja, det är god kapacitet i den när man fyller. Så har du 3-4 medel du ska gå i och ska räkna lite och sånt så brukar det bli. När tanken är full så är preparatet färdigt. Ja, men det är ju också en väldigt bra grej och lätt att komma till också, eller hur? Ja, det är det. Och preparat på fyllaren är väl tilltagen. Ja. Och tittar vi ett steg till så har vi ju en ramp som är en viktig del såklart av en spruta. Ja, det är en aluminiumramp med infästning framför bakaxeln. Så det är en stabil plattform i det hela. Ja, men det lägger ju grunden liksom för den här jämna, fina gången som blir väldigt viktig. Ja. Och på rampen så sitter du munstyckespaket. Ja, det heter Dual Select. Det kör vi med. Vi har valt två munstycken. En för hög hastighet och en för låg hastighet. Och de samarbetar med varandra så de växlar själva över när det är dags. Vad man nu har ställt in det. Så då har man ju också inte bara kapaciteten utan också precisionen där utifrån det. Och det passar ju väldigt bra för vi har ju förberett med en styrfil. Ja. Det är ju faktiskt så att den redan ligger i molnet och kan hämtas i terminalen när det är dags att köra. Men vi kommer ju variera här utifrån lerhalten, eller hur? Ja, precis. Så vi ska ju köra Centium då, en första giva här nu innan det kommer upp. Ja, precis. Så, och det ska ju variera mellan 0,1 och 0,17 med tanken. Det känns ju som att vi har bra förutsättningar för att genomföra arbetet. Ja. Men jag tänker att vi ska också lyssna lite med Camilla och Desiree kopplat till växtskyddsstrategin. Så att vi kikar på dem. Nu kör vi Sensium här mellan sådd och uppkomst. Och det är en strategi som är relativt ny inom beteodling. Vi har haft den en 2 år. Men vad säger försöken? Är det här en bra strategi? Jag kan säga att om man markfukten med sig så har det varit ett lyckokast. Då får man en lugnare bekämpning genom övriga strategidelarna. Plus att man får en god effekt givetvis. Och man är dessutom skonsam mot betorna. Relativt sett om man kör allting efter uppkomst. Det här med vitfärgning, det är någonting som har diskuterats mycket med Sensium och man eventuellt sätter betorna lite i tillväxten också. Är det någon skillnad på att köra innan och efter uppkomst med Sensium? Generellt sett är det det. Det har varit en skonsammare del att köra den innan uppkomst. Och sen så kan man köra en lägre dosering senare istället, eller bara köra en gång efter uppkomst. Istället för 2 så man då belastar betorna flera gånger efter uppkomst där de har ett bladupptag också och man träffar direkt på betan. I vanliga fall så kör man 3 örtogräsbehandlingar efter uppkomst och möjligtvis kompletterar med en fjärde. Men det här blir egentligen en 5:e ogräsbehandling eller kanske en 0 ogräsbehandlingen. Påverkar det de övriga strategierna här? Det gör det på så vis att visst man får ett lugn i behandlingarna, de senare kommande behandlingarna. Och man har ju på något vis säkert vunnit en hel del effekt. Så man kan antagligen ligga på en lägre dosering genom senkommande behandlingarna. Däremot så
ofta så landar man på åtminstone de här tre behandlingarna efter uppkomst också. Så det blir en till, men man skapar ett större gummiband och större lugn i strategin. Lite säkrare odling? Ja, så kan man säga. Lite säkrare. Ja. Och framförallt också den här mindre risken för påverkan på betorna. Och nu har vi en 3 dagar kvar till betorna kommer upp och kanske ytterligare 7 dagar då till det läge att göra första ogräsbehandlingen efter uppkomst. Och där tänker jag att vi gör en behandling med Goltix Queen eller Target och blandar det med betanal, tramat och faktiskt att vi lägger med lite safari här också för att det finns spillraps. Vad tror ni om den strategin? Jag tycker det låter som ett riktigt bra val, Camilla. Här är ju lite raps i fältet också, så att det låter väl. Ja, det låter som en god början på säsongen. Och safari behöver man ju komma tillbaka med också antagligen flera gånger också för att få den slutligt goda effekten på rapsen och framförallt. Men det tar vi väl i ett senare läge. Ja, vi får ju se hur det blir här nu med uppkomsten, men vi har ju väldigt goda förutsättningar och det som gör mig lite orolig, det är ändå insekterna. Har vi något skydd mot insekter? Ja, fröet är ju betat med en insekticid som heter Fors, så det skyddar plantan den allra första tiden under uppkomsten, etableringsfasen. Men sen har vi inte mycket mer att göra än att följa insekterna och det kan man göra i vår prognos- och varningstjänst som publiceras i en app och på hemsidan. Och det är ju trips och det är lilla betbaggen och det är en massa insekter som kan göra skada och som man kan ha lite ont i magen över. Men hur har det varit de senaste åren? Har det blivit någon större skada av det? Nej, generellt sett så kan man säga att vi har klarat det väldigt bra. De senaste, sedan 2019 när vi har haft den här betningen. Men det är klart att enskilda fält har ju drabbats hårt och till och med behövt sås om på grund av skador. Då har det ofta varit i kombination insekter, kanske frost eller jorderosion som har gjort att man har tagit beslutet att så om. Men generellt sett så har betodlingen klarat sig bra mot insekter. Så vi får ut här och titta om 10 dagar och om 20 dagar och verkligen hålla koll på de här små betplantorna så de får fortsatt de bästa förutsättningarna. Absolut. Det går ju långsamt i början. Som ni ser, det är ju ett brunt fält vi har. Och det tar ju tid innan det blir täckt. Men sen går det undan. Ja men då har vi örtogräs och insektsstrategierna klara och möjligtvis att man får köra någon gång mot gräs och gräs här också. Men det är inga större problem i sockerbetor. Nej, det brukar gå bra att klara och det är ju ett bra avbrott i växtföljden att man har en vårsådd gröda så här med, som är något annat än så att säga korn eller vårvete då. Ja men då är strategierna klara. Ja, det var allt för idag. Men då har vi koll nu på lantmännens strategier och hur vi ska ta hand om våra betor. Just det. Och i nästa avsnitt så kommer vi kika på uppkomsten. Se om det finns skillnader. Ja, det ska bli väldigt spännande att följa. Och sen ska vi diskutera mikronäring på ett smart sätt. Vi ses då. Det gör vi. Det gör vi. Vi ses.